Heads on, Elson. Heads on. Now. Where you go, Dave? Ready? Nice, mate.
Legs! On! Left! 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 I have ball! He's not coming out, sir! I have Valdén! Legs! Ooh, I'm coming to see them. Alltså, jag drar inte, jag drar inte. Yes, ball! Ball! Kom in! Kom in! Sam! Good, Jimmy! Oh my god, Good tandem, boys! Look, boys, look! Come on! Jag vill inte kolla på honom.
Up together. Nice, LB. Come on. Keep the D up, please. Hold your line, here's the defense. Oh, no. Go! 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 Go
Jävlar vad det är kul! Nej, det är bara en jävla töntregel. Vadå? Ja, men vet du, det är så jävla dumt. Nej, men alltså, de blåser på snegen, kastar hit. Nej, men det ska de inte göra. Nej, men skit i det. Men det är den enda jävla regeln de kan, de jävla domare. Alltså, är det... Som där exempelvis, var inte det snett, då är det... Det är så mycket Det är superkul killar, bra! Ja då! Support, support! Oh! Nej! Längs han då, Björn! Bra Björn! Det är så Fjolaj!
Där! Who have a chaser? Come on, David. Come on, David. Still playing. Oh, big hit. Daniel!
go, line out here, green ball. Let's go, last 2 minutes. Come on! Come on! Come on. Inte vara märket där och bild efter det. Kom igen, inte vara märket där. Här är märket. Kom! Marcus, kliv upp! En meter bak! Där ska du vara, bussen! Kom igen, läpp, läpp! Sätt! Ner, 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 ner! Upp på linjen, där! Fancy thing!